I söndags var det stök på fotbollsmatchen i Allsvenskan mellan Djurgården och Hammarby. Polisen tvingades till ett historiskt beslut. Man avbröt helt enkelt matchen, skickade hem alla supportrar efter att några fans avfyrat och kastat in förbjuden pyroteknik. Här för att lära oss mer om det fenomenet, här har vi Svenska Nyheters brandsäkerhetsexpert Robin Berglund. Välkommen Robin! Så kul Robin, välkommen! Superkul. Mm. Jag tänker med Saja att vi tillsammans ska reda ut vad det finns för olika varianter, för olika pjäser. Ja, som man kan kasta in. Absolut, vi kan börja med, den här rackaren. Ja. Den är inte förbjuden va? Den är inte förbjuden. Nej. Ska vi fokusera på det som är förbjudet? Vi fokuserar på det som är förbjudet istället. Då kan vi börja med den här. Mm. Bengalen. Ja. Det är ju egentligen sånt här nödbloss som man är tänkt att använda när man är sjönöd. Det kan bli fruktansvärt varm. Den är så här ungefär. Då kan uppringa den här effekten om det synkroniserat. Det är ganska mäktigt ju. Men det är lite fräckt, eller hur? Ja, verkligen. Sen har vi variant nummer två. Lite större här. Det är en klassisk raket. Den har jag sett. Den har du sett förut. Där vet ju alla. Det kan ju vara farligt naturligtvis om man är full och inte kan sikta. Det vet ju alla som någon gång har firat nyår med sin pappa, är det hur? Ja, eller man har stått och kissat i kors med sin pappa kanske. Nej, det tror jag inte. Nej, det var inte. Nej, men du, vi har en till här. Den heter Banger. Det är en liten cylinderformad rackare, lite mindre då, och helt ljudbaserad. Och vad jag förstått så, den kastar man bara så. Ja, då. Men du behöver inte göra, okej. Nackdelen med den här, det är att man får tinnitus. Just det. Fördelen med bangen, det är att man får tinnitus. Och då får man sommarprata. Det är lite fräckt. Man undrar lite, hur får man in allt det här på stadion? För jag vet, min fru kan inte gå på konsert utan handväska längre. Då. Och här har de då hela flottans nödblåslager med sig. Man undrar hur får de in då? De är luriga rackare. Alltså. De gömmer dem helt enkelt. Antingen maskerar man dem. Man kan gömma dem i flaggan till exempel. Eller så syr man in dem i kläder eller sådär. Problemet med det är att utanför arenan då blir man ju visiterad. Så det är inte alls säkert. Därför har det funnits misstankar om att vissa av dem istället väljer att gömma dem i rektum. Oj! Det låter mäckigt. Väldigt mäckigt. Och det gör ju också fruktansvärt ont. Ja. Förutom nödblåset faktiskt som är... Robin? Men inget av det här ska ju föras upp naturligtvis. Det är ju superdumt. Det är inte alls så det är tänkt. Nej. Framför allt när det ju finns en kroppsöppning som är mycket bättre lämpad. Och som har fördelen att den är på en annan person. Alltså. Vaginan. Alltså här ser jag ett gyllene tillfälle för svensk supporterkultur att visa att kvinnor är välkomna. Kvinnor behövs. Det finns ju extremt mycket plats nu också när man plockat bort massa livmodrar också. Mm. Livmödrar. Kan jag... in ett annat. Precis, det är lite viktigt. Och här tänker jag, det finns ju en enorm möjlighet här. Vad fan, tänk att trycka in en banger i en kvinna stor som en jävla 30-veckors foster. Du skulle ju springa bort hörseln på hela Solna. Ja, det här är viktigt. Det här ska jag faktiskt berätta för frun. Tack för att du kom Robin. Tack för att du kom. Ja, hej då.